det var ju en slump från början. Jag var 18 år och jag visste inte alls vad det innebar. Hur mådde vi där? Mm. Men sen att jag har fortsatt, det har ju berott på att det händer alltid någonting nytt. Så det blir aldrig tråkigt. Du ska tycka om att träffa kunder hela tiden. Du ska tycka om människor, du ska tycka om att arbeta. Vi jobbar som ett team tillsammans, så det trivs jag väldigt mycket med. Det är jätteroligt.